Gillar du maskiner bättre än människor i arbetssammanhang? Alltså, jag gillar väl bäst kombinationen där. Och det är olika utmaningar. Det är bättre att vara ingenjör och laga en maskin än att vara läkare och laga en människa. För det är mer konkret vad som är fel där. Människor är mycket mer komplexa. Johan Lindqvist är konsultchef på Prevas i Karlstad och automationsingenjör. Mina dagar brukar vara uppdelade antagligen på att jag jobbar som konsult och då jobbar vi med att lösa något problem. Oftast så är det någon form av utredning eller hitta en lösning på problemen. De andra dagarna är ju mer i chefsrollen, då är det ju mer titta på beläggning, planera in semestrar och ledigheter. Under våren så är det ju lönesättningar. Så det är ju en hel del planering med att försöka få rätt resurser till rätt projekt. Jag brukar ju lösa rätt mycket problem på milbanan. Så det är ju liksom, jag har en kurva där och det brukar släppa i mycket projekt. Så att bara man låter vila och göra annat så löser man oftast de mer svåra problemen när man inte egentligen tänker på dem. Så jag vet ju att det funkar så att då kan man lämna lite problem som kommer av sig själv på fritiden. När man liksom går i mål och har löst problemet och det liksom, man ser att det man har tänkt ut eller jobbat med fungerar och de som ska använda det är nöjda med det och att det hjälper, då det är ju liksom belöningen. Och det som är jobbigast är precis veckan före när det inte funkar riktigt än och måste banka ur den här sista grejen när tankarna möter verkligheten. Det är ju riktigt gött när sakerna börjar röra på sig. Alltså, det är ju därför jag håller på med automation, att det blir inte bara något abstrakt dataflöde någonstans, utan i slutändan så kommer det ut oftast någon form av produkt. Och när allting fungerar och alla system liksom samarbetar och man ser det här flödet, då känns det riktigt bra.